Hej Mia. Hej. Berätta om din dag. Bra dag. Men det vem fick det som jag sa? Skit i det. Skit i den så det är. Kolla vem som kommer. Vem? Nissan. Du är så nypressad Josef. Är han arg på oss? Åh, gick han igen? Nej, det kommer han. Du hade kunnat varit med oss de här 10 minuterna om du hade varit för mig istället. Älskling. Jag filmar en dokumentärfilm. Hej då.